Nieminen igen. Är det den här formationen som ska göra det för hemmalaget? Fällman igen då. Stenberg som är fortsatt aktiv. Och med pucken där tänder näs norskan. Tappar den samma till Nieminen. Ja, det är hon som kliver fram allra mest fortsatt för Luleå MSSK. Nummer 16, Petra Nieminen. Bra byte här än en gång av just den unga finländskan. Och problem med puckbehandlingen nummer 11, Tändernäs. Det är inte första gången i ärlighetens namn i den här matchen när hon framförallt haft långa byten. Boman. Härlig fart där också på Tapani. Ser ju intervjuerna också på Tapani hur målmedveten hon är. Ja, nej, men hon har ju mycket erfarenhet av internationellt spel. Ett par medaljer som vet vad det är som krävs för att ta de här medaljerna av ädlaste valör. Så att, det är en tjej som vet vad hon vill. Andersen. Tappar ni just. Dribblar framgångsrikt. Karvinen, bra backchecking igen. Michelle Karvinen som kom igång en aning i slutskedet av den andra perioden. När kampar det här mot Tapani. Rambolt som får väldigt mycket istid. Hon och Morin matchas ofta mot Karvinen, Nordin och Osava. Vi får inte glömma de två att de gör ett stort arbete i defensiven. Vi har inte pratat så mycket om dem, men de matchas alltså hela tiden mot de mest namnkunniga spelarna i Luleå MSSK. Ja, utan tvekan gör de ett jättejobb. Vi har inte sett så mycket av den här femman som, eller kedjan som brukar leverera på topp för Luleå. Så att, men vi har varit inne lite på att försvarsspelet över hela banan för Linköping har varit riktigt, riktigt bra. Härligt jobb igen ifrån Brooke Stacey. Wernbloom. Måste också berömma Linköping för de olika värvningarna laget har gjort efter det att Stalder blev skadad. Har lyckats med sina värvningar. Ja, man har fått in precis de spelarna som man behöver för att kunna komma långt i ett SM-slutspel. Och det är Brooke Stacey som kommer att bli utvisad om nu inte Nieminen gör mål här. Bra gjort igen av Nieminen. Får ytterligare en möjlighet. Det är Brooke Stacey som spelar högt med sin klubba. Domaren står väldigt nära den där situationen. Därav avblåsningen. Spel med hög klubba efter 3.46. Läge då för hemmalaget att reducera. Vi ser situationen igen. Ja, nej, den, man ska ha koll på sin klubba och den går upp i hjälmen där. Så att, såklart utvisning. Nummer 10, Brooke Stacey utvisas 2 minuter. Ja, nu har de i sitt läge, eller hur, Chris? Ja, och jag vill se mycket mer av Emma Nordin och Karvinen och Hirikoski. Jag vill se mer folk på mål, även på powerplay. Det har varit skott utifrån, men det har inte hänt så mycket för att man inte har haft någon som har kunnat ta returer och styra eller liknande. Vi får se om det blir lite mer trafik då framför Swampe. Hirikoski. Alltså blivit utsedd till bästa back 2 gånger i olympiska spelsammanhang. Och även flertal gånger i olika VM. Här är hon, Jenny Hirikoski. Nordin, platsbyte mellan Hirikoski och Karvinen som får pucken där. Kroppsfintar, bra, bra, bra. Öppet läge var det där för Emma Nordin. Får vi se prov på hennes aktion och kreativitet. Michelle Karvinen, tappar ni missa där. Första gången på länge hon gör en felbedömning, men titta, hon reparerar sitt misstag. Hon är fenomenal i den här matchen. Ja, hon är en begåvning. Otroligt duktig. Fler än, vi kan ta det lite senare. Fler sporter. Ja, spelar alltså Ring 1 som också är en stor sport i Finland. Monsett. 45 sekunder kvar av utvisningen på Stacey. Nieminen. Det är mycket folk på plats här, det är ingen tvekan om den saken, men jag tycker ändå att det här är en final där det ska vara fullsatt. Utan tvekan ska det vara det. Det är riktigt bra hockey. Luleå kan prestera bättre som sagt. Men här... Stenberg först, returen kommer ut. Och det blev ett bra läge där för Shiho och Sava. Just en sån här match tänker jag mycket på när inte de här... profilstarka är fram och levererar, så är Stenberg en sån här som man tänker hon kommer att gå in och göra det. Hon tar tag i saker, hon har ju varit
i den här situationen många gånger och är en liten gubben i lådan faktiskt för sitt Luleå. Stenberg med den där passningen då mot Osawa samtidigt som LHC är fulltaligt.